Jag heter Malin Brännström och jag jobbar som elevassistent. Mitt yrke som elevassistent är för mig väldigt stimulerande. Man rör sig mycket under dagen. Man följer oftast en hel klass fast man kanske är satt på en elev. Så man lär ju känna väldigt många. Det är väldigt kul. Man känner sig behövd. Det är tufft en del gånger då det är människor man jobbar med och det gäller ju att man kan nå personerna på rätt sätt så att man inte bara bufflar på. Det bästa med mitt yrke det är att få träffa ungdomar och lära känna dem och kunna stötta dem och hjälpa dem mot deras mål så att de ska kunna få börja på ett gymnasium. Som tips till en person som skulle vilja bli elevassistent så tycker jag absolut kolla vilken skola och vilken ålder som tilltalar dig. Ring den skolan och visa ditt intresse.